was that? Hej och välkomna, mitt namn är Sven Usling och då ska jag prata om Day of Reckoning. En amerikansk B-sci-fi från 2016. En dag börjar varelser från underjorden attackera mänskligheten. Alla verkar dömda till döden. A global assault on a scale the world has never seen. We have reports that these invading creatures are terrestrial and of subterranean origin. Similar events are happening all over the world. We want to repeat, take shelter now. After 24 horrific hours and a second eclipse, the world needs to recover. No one knows what this means for us. Tills de inte är det. 15 år senare händer det igen. Det är i princip storyn. Vi får aldrig veta varför, förutom att människorna gräver för djupt och för girigt. I think it's crystal clear that these things are the devil's work, and therefore creatures of God. They're here to test us. Test you, test your spirit, test your guts. Varför kommer varelserna? Varifrån kommer de? Varför är de så många? Varför attackerar de? Varför lägger det helt plötsligt bara av? Varför dröjer det 15 år tills det händer igen? Detta är alla bra frågor som vi aldrig får några svar på. I film behöver man inte få alla svar. Det är ofta bra när man inte får det, så man får fundera på egen hand. Men ibland kan det vara bra att ha någon aning om någonting. Till exempel säger rollfiguren att varelserna varken tål salt eller kyla. Hey, it'll get us out of the city, all right? Do we have weapons or anything? Does salt really kill them? Yes. And cold? Tills de gör det. Som ni hör så finns det många problem med den här filmen. Inte minst specialeffekterna. Men det är å andra sidan en lågbudgetfilm, så det kan man acceptera. Eller jag kan det i alla fall. Milla! What's going on? Vi får även hinta om att det är farligt att bli biten av varelserna, då man verkar förvandlas eller förgiftas av bettet. Men det leder ingen vart. Vi har folk som blir bitna och blir galna, men varför? Är det för att de förvandlas till en av varelserna som om de vore zombies? Eller beror det på att de blir knäppa av giftet? Eller försöker de bara skydda de andra genom att försöka begå självmord? Jag har faktiskt ingen aning. Give me the gun. No, Stella. No. Don't do that, Stella. Skådespelarna är helt okej. Det är lätt att såga alla och säga att de är usla. Men jag tycker faktiskt att de gör ett rätt bra jobb. Med tanke på vilken typ av film det är och hur illa skriven den är. You think we'll see tomorrow? Don't say that. Maybe it won't even happen. And you know what? If it does, we'll hide. A lot of people survive. Barbara Crampton och Raymond J. Barry är med i små roller och det funkar. You know what's happening to me. You can't stay here, baby. Det var synd att hela filmen känns obegriplig, då den aldrig är tråkig eller ens förvirrande. Det är bara en lat film, som inte bryr sig om att förklara någonting och som har usla effekter. Därför blir betyget en 1.